Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video. Äntligen Dogge berätta! Och i den här Dogge berätta så har jag oväntat så har jag med mig en gäst i Dogge berätta. Oj. Motljus! Pu, kom in lite mer. Det är min pu! Det är motljuset där du ser pu. Lampan. Ja, jag blir Dogge berätta om tacos. Ja. Ja, vi ska äta tacos imorgon. Vad tycker vi om tacos? Bra. Ja, man kan ha grönsaker i. Ska du hämta några saker så kan vi visa det i videon. Vi ska äta tacos imorgon. Ja, jag kan hämta några. Ja. Och då ska vi berätta lite vad vi tycker. Då blir en dag vi berättar om tacos med pappa. Men det står ingenting om att pappa är med, för det ska vara ovanligt. Varför låter man? Vi ska ha smaskighetssås. En sån. Habanerosås. Salsa, det här. Mm. Men sen är det inte så hot. Det är gott när det är starkt. Just det, vad ska vi göra på höst? Pappa kom... Snacksås. Ja, pappa kom då vad vi ska göra till höstlovet. För vi... I en vecka. Äta tacos. I en vecka. Varje lunch. Ser hur vi mår efter det. Mm. Och så brukar vi ha... Ja. Inte snackpott där inte. Nej. Och va? Det är så lite bättre som att man har ju ost i. Man har ju så chipsås. Och sen har man ju chips. Ja. Och så blir det nog att berätta om tacos. Med pul. Tacokrydda. Yes. Det här. Och sen brukar vi ha sånt här bröd. Typ. Lite båtar. Ja. Sådana här. Tacobröd kunde man ju ha till tacosarna. Det är gott. Mm. Vad är bara tycker på om tacos? Bra. Ja. Det är gott med tacos. Och det ska vi äta en vecka på hela höstlovsveckan varje lunch. Och sen ska jag berätta för skolan dagen efter. Mm. Shit. Så kommer det en video varje dag på det. Ja. På skolveckan. Så yes. Vi må efter det. Pö. Tror att du kommer må bra. Ja, det tror jag. Det ska nog vara det är nog inte så bra att äta samma varje dag, tror jag inte. Mm. Nej. Som någon åt nu. Man ska äta varierat, tror jag. Mm. Inte äta fisk varje dag heller. Det är inte bra. Nej. Inte något, det är inte bara att äta varje dag. Ja. Nej. Men här är ju Dogge berättar om fisk, inte Dogge berättar om mat. Men det är tacos. Vi ska äta imorgon. Ja. Så ett chilisås har vi det till ibland. Ja. Ja, faktiskt. Ja, då har vi berättat lite. Då blir det en Dogge berättar om tacos den här gången. Berättar lite om tacos. Och vad tyckte du på om det? Bra. Ja, det är bra. Gillar du tacos? Tacos, bästa maten. 100 gånger bättre än fisk. Nu säger någon som kommenterar som gillar fisk. Gud vad du är äcklig som äter tacos eller någonting. Alltså, man får ju gilla tacos. Det kan ju vara något att kommentera det. Man får ju gilla tacos. Så är det. Då vill vi tacka för oss. Vi säger gilla. Kommentera. Och prenumerera. Och se på den där ringklockan. Och dela. Ja, och Puh var med oväntat den här gången. Jag trodde bara skulle vi göra. Men ja, och imorgon ska vi äta tacos och det blir gott. Ja. Ja, och på söndag ska jag gå och klippa mig. Och sen så ska du kolla efter glasögon. Så vi är rätt taggade på söndagen. Och sen nästa vecka ska det bli om en sak från skolan blir det. Ja, så allt har inte hänt än. Nej. Men vi tackar för oss. Hej då. Tack. Hej då för mig och hej då från Puh. Hej då. Hej då alla hemma.